Hej hörni och välkomna! Idag så tänkte jag göra, jag ska göra en challenge. Och jag ska spela Agario här på min surfplatta. Och här går ni jag käften. Lite iPad. Ja. Varje gång när jag förlorar på kan man se det bra? Varje gång när jag förlorar, kolla på mig. Varje gång när jag förlorar så måste jag äta tonfisk. Och det kommer bli skitäckligt. Okej, nu kör vi. Nu börjar vi. Jag måste låta den äta lite. Jag måste lägga Gorgon och sen vänta. Jag måste se så går det snabbare. På min finger. Han får faktiskt hjälp om mig. För han fick hjälp om mig. Om ni ser helt långt. Så är jag level 33. Ni ser inte så bra. Men jag är level 33. Som nu ser ni. Nu börjar vi. Och jag ska bara ta bort lite handen. Åh gud. Jag lär inte fylla för det. Lite äta. Sen kommer du peka mot mig med kameran. Oh. Yes. Pumba. Nej, pumba. Dun, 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 dun. What the heck is this? Alltså, de ser bättre så här. Sluta. Look at these nuts. Men sluta, Jemel. But I gotta warn them alone. Sluta. Jemel. These nuts. Fuck you. These nuts. Det ser bättre ut än den här. Den här ser man helt suddig. Vad fan har du gjort, Edwin? Nej! Fan! Jag kollade hela tiden. Nu ser ni exakt. Okej, nu får ni kolla på mig. Dags att äta. Kanske inte så mycket. Nu måste. Gå och drick vatten. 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 Den är faktiskt jättehårt. Jag har faktiskt gjort ett prank åt Erwin, för jag faktiskt så stoppade jag den lite så att han fick hålla den. Hur mår du? Mår du jätteglad? Skitäckligt ägg. Smak som äckligt ägg. Kör in i jävla rövhålet och skrubba allting och sen ut igen. Det är faktiskt lite sådär. Ät inte! Jag tror jag måste lämna vattnet där. Fan! Jag måste lämna tillbaka. Jag vill inte köpa det. Visa det fan till mig! Kolla på den här. Den vill simma iväg. Alltså det var superäckligt. Nu kör vi igen. Snälla inte vinna, det var fan döäckligt. Snälla inte vinna. Okay. Oj, dö då. Nej, snälla. Okay, free hug. Han ska dö. Snälla. Han sa till mig igår att han skulle dö igår imorgon. Åh gud. Jag trodde det var ett stopp. I gotta warn him alone. Ta lite bak så de kan typ se mycket bak. Nej, snälla. Inte så bak. Nej. Jag har zoomat in. Man kan zooma in och zooma ut. Är det så? Nej, det är helt perfekt. Exakt som du ser din iPad. Jag ser till och med din hand. Look at these nuts. Fuck you. Jag har ont i halsen. Warm alone. Och där ser ni. Micke, han ska gå över 115. Okay. 116. Det går så snabbt. Ät lite tonfisk. Ät lite tonfisk. Gör det med vattnet. Jag håller den uppe. Okay. Pausa den något. Drick. Drick din lilla bebis. Kan jag få testa?
Jag får testa mannen. Jag får testa mannen. Oh my god, du smakar väl! Kan jag få testa mannen? Mannen. Du kan göra det i din. Det är fortfarande. Okej, då ska nej, den äter jag inte. Okej, då ska jag bara... Bara tvätta av. Nej. Men nackdel är att jag ska dricka vatten. Visa till skärmen hur mycket minuter. Jag ska göra exakt 6 minuter sen har det gått. Eller 7. Okej? Mhm. Eller 8. Mhm, lägga. Åh, det är fortfarande. Mm. Åh nej. Pumba. Ta den! Ta den så att du får allting och sen bara vara först hela tiden. Oh yes, jag blev stor. Jag får äta de här små sakerna. Så äta these nuts. Faktiskt så är den så här långt. Och vi är så och här långt. Och detta är men jag zoomar in. Det är faktiskt så här långt jag är. Men det är därför jag zoomar in. Nej, du är inte så lång ifrån. Åh gud, åh gud, åh gud, åh gud, åh gud, åh gud. Nu ser ni, vi tjuvkikar lite på Elvin vad han gör. Oh, han spelar Ikario. Hoppas han förlorar. Chef. Hoppas han förlorar så han kan äta these nuts. Fuck you. Du äter these nuts, bro. Jag äter också these nuts. Nej. Nej, just. Här kommer jag bli fucked up. Här kommer jag bli död. Nej, snälla! Jag ber dig, älskling! Hoppas du förlorar. Snälla, snälla! Jag ber er! Jag ber er! På Gud, snälla! Snälla, jag vill inte bli död. Jag vill inte bli död. Jag vill inte bli fucked up. På Gud, fuck, fuck! Jag är lite tonfisk! Lille tonfisk. Nej. Varför äter du då? För detta är challenge. Det finns ingen challenge som man äter fisk. Tonfisk. Nära. Det är fan svinäckligt. Kolla detta. Det här är när Samsung. Okej, jag ska säg när det har gått 20 sekunder.